Ja, jag vill på CK Transports vägnar hälsa er hjärtligt välkomna till starten av den största trafiksatsningen sedan högertrafiken, nollvisionen. Och projektet ska pågå i ett år och samtidigt sysselsätter det cirka 150 personer i Värmland. Och med de orden så vill jag hälsa kommunfullmäktiges ordförande Håkan Wahlgren välkomna, som nu ska läsa upp projektets manifest. Nog med onödiga trafikoffer i vår trafikmiljö. Tack så mycket. Jag har alltså fått uppgiften att föredra ett upprop från Seko och Transport för nollvisionen. Vi har alla ett ansvar i arbetet med att stoppa trafikdöden. Men alla har inte samma ansvar. Nollvisionens viktigaste uppgift är att fördela det ansvaret och placera det där det hör hemma. Den som har ett ansvar ska också ta ansvaret. Vi riktar oss till de myndigheter som styr över väghållning och regelverk. Vi kräver förlåtande system där inte små mänskliga misstag leder till död eller livslångt handikapp. Vi riktar oss till de företag som köper transporttjänster och kräver att de tar begreppet transportkvalitet på allvar. Kraven på trafiksäkra lösningar måste bli minst lika självklara som miljökraven är idag. Vi riktar oss till fordonsfabrikanterna och kräver att de ska lägga ännu större vikt vid säkerhetsfrågor när de utvecklar morgondagens fordon. Vi riktar oss till transportföretag och kräver att de dämpar takten och återupprättar begreppet vägens riddare. Yrkesförare ska vara föredömen, inte stressfaktorer. Men mest av allt riktar vi oss till det svenska folket att börja förverkliga nollvisionen. Handlar om hur vi tänker och om hur vi gör. Just du kan visa att trafiksäkerhet är viktigt genom att agera ansvarsfullt och kräva detsamma av din omgivning. Nollvisionen bygger på folkrörelsens idé. Den handlar om att ta ansvar och kräva ansvar. Till vår hjälp har vi tusentals människor som ska arbeta med trafiksäkerhet under 1998. Vi räknar med att just du hjälper oss och ger ditt bidrag i kampen för ett Sverige där ingen människa dör eller skadas svårt på vägarna. Det var alltså manifestet eller uppropet som idag klockan 12 föredras över hela Sverige. Sverige är världsbäst på trafiksäkerhet. Och i Sverige har Kristinehamn en framskjuten placering inom trafiksäkerhetsarbetet. Ändå är det så att många dödas och skadas i trafiken. Varje olycka skapar personliga tragedier för de direkt inblandade, men också för anhöriga, vänner och arbetskamrater. Trafikolyckor förändrar livet för cirka 100 människor varje dag. Vårt samhälle är uppbyggt med kommunikationer på många olika sätt. Vi måste förflytta oss mellan olika platser, arbete, skola, besöka släkt och vänner och så vidare. Olika transporter måste ske för att samhället ska fungera. Men hur stora risker är vi beredda att ta för att kommunikationerna i samhället ska fungera? Det måste vara en strålande idé att på sikt skapa ett samhälle där ingen människa ska behöva dödas eller bli svårt skadad i trafiken. Och det är också målsättningen med nollvision.
Om man ska uppnå ett mål, ja, då når vi mycket längre om vi bestämmer oss för att arbeta tillsammans än om var och en arbetar för sig själv. Om nollvisionen ska uppnå målet måste en mobilisering ske där vi allihop hjälper till. Idag startar vi arbetet. Det kommer att finnas trafikinformatörer överallt i kommunen, men det kommer inte att göra arbetet själva. Ställ upp och hjälp till. Vi är alla i någon form trafikanter och det borde ligga i vårt eget intresse att vara med och ta tillfället att förbättra trafiksäkerheten i Kristinehamn och därmed minska antalet tragedier inom trafiken. Jag vill passa på att önska alla som arbetar i projektet Nollvision lycka till. Jag vill önska alla kristinehamnare lycka till och hoppas att alla ska hitta sin uppgift i nollvisionsarbetet. Och jag tror att vi tillsammans ska nå ett strålande resultat. Med dessa ord vill jag då förklara arbetet med nollvisionen som startat i Kristinehamns kommun. Och istället för att man som seden kräver har ett gult band och klipper vid någon form av invigning, så kommer räddningstjänsten att symbolisera starten med att man klipper en bil. Ja, då var nollvisionen i Kristinehamn invigt och projektansvarig är, vad heter du? Jag heter Göran Svensson och jag kommer egentligen från Stockholm från början, men... Ja, det hörs. Ja, jag har ju lite, vad ska jag säga, jag har ju lite anor i Kristinehamn. Jag gjorde min militärtjänst där på Haninge, så att det känns bra att vara tillbaka och jobba i den här nollvisionen här, för att det är en sak som är väldigt nära för min del. Mm. Vad kommer konkret att hända närmast här? Vi kommer ju ut här nu och informera så många människor som möjligt i Kristinehamns kommun. Det gäller hela kommunen, inte bara Kristinehamn. Och vi kommer att prata om bälten. Det är viktigt att använda bälten och sen också det här med hjälmar, cykelhjälmar, reflexer och alltihopa. Och vi har ju liksom inte någonting, vi ska inte jaga folk, vi ska bara informera och berätta vad bra det är. Va? Hur många är ni nu när det startar? Just nu är vi 4 stycken. Kommer det att bli fler? Vi ska jobba på det, vi ska väl försöka bli ungefär mellan 5 och 10 stycken informatörer när vi är klara här. Då. Och vi kommer hålla på ända fram till den 31 januari 99. Så vi kommer att se bilen och era västar ganska ofta här? Den kommer att ses väldigt mycket, för det är det som är det viktiga. Vi kommer finnas ute i samhället här och folk ser västarna. Och bilen kommer att finnas ute så mycket som möjligt. Just för att visa upp att vi finns. Och det är väldigt viktigt att folk som är intresserade och har några funderingar i när det gäller trafik och alltihopa, att de kommer till oss. För vi är ju ett verktyg för kommunen. Vi hjälper ju kommunens trafikråd här. Vi är ju deras verktyg, kan vi säga. Nu börjar man på räddningstjänsten. Vi ska flytta över och kika lite vad de kommer att visa upp också. Vi önskar lycka till och vi får säkert anledning att prata fler gånger. Det tror jag säkert. Jag säger tack så mycket. Tack. Tack. De verktyg man använder, det är en hydrauldrivna verktyg. De här verktygen finns på samtliga fordon som man har på de stationer vi har inom Bergslagens räddningstjänst. På samtliga tunga fordon. De här har en bändkraft och en klippkraft. De bänder isär vikter uppåt 20-25 ton och klipper av armerade kraftiga järnbitar hur som helst. Grundprincipen man jobbar med nu är att man ska skapa tillgång till offret, som i det här fallet man kan tänka sig sitter bakom ratten. Och man kommer att klippa av stolparna och böja taket uppåt och bakåt. Tillsammans med räddningstjänsten så har vi här i Kristinehamn ambulansen placerad hos oss på stationen. Och i ambulansverksamheten så finns det då i varje utryckning en sjuksköterska med. Och den personal som deltar är i övrigt undersköterskor eller har undersköterskekompetens.
stuckit upp taket och här finns det full tillgång till att på ett professionellt sätt arbeta med den som är skadad i bilen. Man tänker sig att nu rattstången och främre delarna av instrumentbrädan har tryckts ihop och kanske klämmer fast den skadade. Då gäller det att lyfta bilen, palla upp den något och sen kommer vi att göra ett vik i bilen. Man väcker alltså bilen på ett sätt så att rattstången viks bort ifrån den skadade. Ja, jag vet inte. Nu har de gjort skrot av en bil. Den här kände du igen. Ja, jag kände igen när jag kom här. Vet du. Ja, det är min trotjänare. Jag köpte den för 10 år sedan. Och det har aldrig krånglat. Det har gått så fint, vet du. Men det är ju rosten. Va? Det är ju det som... Du visste inte om det här att det skulle vara... Nej, absolut inte. Det var ju... Så gör de så med din gamla bil. Ja, jag tycker det känns lite här inne. Vad heter du? Keijo Lönnros. Hur länge sedan var det du skildes från den här? Ja, det... Ja... 1 januari tror jag lämnade in det till skroten. Och jag vågar inte besikta mer för att det ser ut så... Fruga sa att jag åker aldrig mer där. Jag var lite rädd för jag åkte ut i sommarstugan och åkte alltid gamla Ölmövägen. För de har ju satt in sån här ny... koll vet du, på trafiken vet du, vid Ölmömacken där. Och... Ja, så att, men nu har den här gjort sitt i alla fall. Det ja, ser du. Nu är det slut. Nu var det slut. Men nu fick du vara med när den klipptes upp här. Jajamän. Ja. Det var kul att se. Den här gamla trotjänare. Ja. Han har inte kostat mycket inte. Nej. Men nu är det slut. Nu är det slut. Ja, tack så mycket. Ja, tack.